hej och välkomna till en av danssalarna i Botkyrka kulturskola. Vi är danslärarna på Botkyrka kulturskola och jag heter Afra. Jag heter Malin. Jag heter Nadine. Och jag heter Cassandra. Och här på Botkyrka kulturskola så kan man dansa från att man är 3 år och fram till man är 20 år gammal. Och när man är mellan 3 och 4 år så kan man välja kursen danslek. Och där introduceras man på ett lekfullt sätt till dansen. När man sedan är mellan 5 och 6 år så kan man välja kursen förberedande dans. Och där får man börja prova på danstekniska övningar och kortare danskombinationer. Och för dig som är 7 till 9 år finns kurserna dansmix och ballettmix. Och där får du prova på de olika dansstilarna jazz, street och ballett. Och i ballettmixen så lägger vi lite extra fokus på just balletten. Och så här kan det se ut när man dansar ballett. Dansmix och ballettmix lägger grunden för de olika dansstilarna som du kan söka till hos oss från att du fyller 10 år. Och då kan du bland annat dansa modern dans. Och modern dans kallas också för fridans, nutida dans, contemporary dance. Och den moderna dansen uppkom som en revolt mot ballettens strikta form och jazzens showiga sida. Så modern dans är en friare dans med färre regler om vad man kan och inte kan göra. Hos oss kan du också dansa jazzdans som är en scenisk dansstil som du kan se bland annat i revyer, musikaler och i musikvideos. Jazzdansen kommer från USA och är en blandning av ballett och den afroamerikanska kulturens rytmik. På lektionerna så kommer du få prova på olika stilar inom jazzen som till exempel lyrisk jazz, showjazz och subjazz. Some people got the real problems. Some people out of love. Och du kan också dansa streetdance. Streetdance är ett samlingsnamn för en rad olika stilar, bland annat hiphop, house, breaking, popping, locking. Det är stilar som kommer från USA, som var en del av den afroamerikanska kulturen. De skapades på gatan i sociala sammanhang. Och idag så dansas streetdance på battles, på jams, på scen, i musikvideos men också i danssalen. Hos oss får du prova streetdance. Du får prova olika stilar inom streetdance beroende på vilken lärare du har. Och vi jobbar med freestyle, improvisation, vi jobbar med koreografier och eget skapande. Om man vill satsa mer på dansen så kan man göra audition till kulturskolans avancerade program, KAP. Du kan söka till förberedande KAP från 11 års ålder och till KAP från 13 års ålder. Då får man dansa flera gånger i veckan och man får dansa stilar som jazz, modernt och street.